Man ska naturligtvis, som alltid i såna här sammanhang, vara hyggligt förberedd. Och sen tror jag man ska ha tålamod. Jag tror att man kommer ryckas med i den häftiga atmosfär och stämning som blir. Och jag tror att vi kommer försöka peppa varandra, gå lite upp för att hjälpas åt och dra kanske. Och ja, försöka uppmuntra varandra. Vi tänkte prova skoten där. Är det bara att starta nu med nyckeln? Ja, det var nog slutet på 90-talet kring millenniumskiftet som de här idéerna kom upp första gången. Och sen försvann det väl lite grann ur tankeverksamheten i organisationen. Ja, vi kanske ska införa någon form av skatevasa och se lite nymodigheter med att man är två stycken som ska åka. Det känns jättekul. Men det är väl mörkare än så här när vi kommer på det riktiga? Det är det. Eller hur? 2017. Alltså det som kommer hända nu, vi kommer sätta oss på skoten. Mm. Och så kommer vi åka bort någonstans dit, så vi kommer ropa till er. Ja. Så får ni vänta och så kör vi tillbaka. Så kan det bli fram och tillbaka här när vi vänder. Ja. Okej, då är vi oss klara då. Det har ju varit en dröm under ganska lång tid att någon gång kunna åka Vasaloppet även på natten med pannlampa och eldar och marschaller och glad stämning. Ja, det känns jättespännande. Ja, men det känns fantastiskt. Vi brukar vara ett bra team så att det känns lovande att vi kör tillsammans. Men jävlar vad fort det blir just nu. Ja, det går så himla fort den här timmen. Klockan, ja, hon är ju snart halv åtta.